tidigare. Så med jag skulle skämma för att gå in på systemet och köpte sidan. Men om det nu var så då, ärligt talat. Alltså inte trodde på gubbens historia och inte blev rädd. Då kan du lika gärna hoppa nu då, eller? Vad är det nu? Lass, kan du skida med det? Den flygde ner bara. Ja. Ah! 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 Ah